Ja men tjena, jag heter Tommy. Haha, kul att du kommer hit nu. Hej. Nu så ska vi spela och grejsa tills vi hittar haren. Eller se på den här kommentaren. Jag fick ett sms. Undrar vem det är ifrån. Polisen, polisen. Jag blir nog rädd. Hej. Jag tror att de kommer för att jag är den coolaste youtubern. Haha, jäkligt coolt. Nu kickar vi igång. Solstol. God afton, gott folk och gott och varmt välkomna till en ny alldeles sprutande video på min kanal. Jag heter Tom och nu ska vi spela spel som heter Short Life. Det påminner lite grann om Guts and Glory. Det ska jag säga, vi ska säga, tre stjärnor. Jag har inte spelat det här spelet tidigare. Vad heter då tre stjärnor? Jo, jag har spelat det här förut. Att den kommer ihåg det. Det var inte ens på den här datorn. Okej. Vi ska se. Vi är den här snubben alltså. Han kallas Lars. Okej. Han heter egentligen Lars. Han heter egentligen Elisabeth. Men han vill byta namn till Lars. Det gäller att respektera det. Förstår ni det? Förstår ni det? Bra. Okej. Lars är ute och går här. Det han inte borde göra nu är att hoppa upp och slå huvudet i de där spikarna. Så det gäller att lägga sig ner. Så ja. Och så går han fram. Så här brukar Lars se ut på lördagskvällarna. När han har tagit en och annan för mycket vuxendricka. Då brukar han gå så här på knäna. Okej. Timing is critical, står det. Crucial. Okej, det gäller alltså att inte bli smashade bakhuvud av den här gigantiska tandborsten. Jäklar, jag trodde på Oopsie daisy. Jag trodde jag stod på safe avstånd. Det gjorde jag tydligen inte. Då börjar vi om. Jag borde inte faila på första banan, eller hur? Vi skyndar oss. Det här är speedrun. Speedrun 3.7. Okej, så. Lugnt. Så, ska vi ta stjärnor. Okej, man tar stjärnor. Jump over, det där verkar vara någon form av landmina. Och för er som inte vet vad landminor är, så är det någonting man inte borde kliva på. För då, okidoki. Gäller att tajma rätt här. 1, 2, 3. Okej, hejsan soptunnan, kan jag sparka ner dig? Ja, du kan jag. Jag hatar att jag inte kan gå i trappor. Vänta, det var en stjärna där. Upp och hoppa nu, Lars. Så ja. Kolla, du kan ju gå i trappor också. Ah, jäklar, slog huvudet i lampan. En gång till. Skitsamma. Vi drar vidare. Lars-Åke, hur mår du egentligen? Okej, kan du ställa dig upp, Lars-Åke? Bra, vi behöver ta den här stjärnan. Så ja. Så där. Då klarar vi första banan. 3 av 3, det är ganska bra, men tycker jag. Vi tar continue, för att continue betyder fortsätt. Och Lars-Åke, det är inte Lars-Åke, det här är Lars bara. Lars, han vill fortsätta sitt liv. Level 2. Okej, den här banan har jag aldrig spelat. Jump over. Är det där en luring, tror ni? Vad händer om jag inte jumpar over? Vad händer om jag går på den här? Haha, händer ju ingenting. Lol. De försöker lura oss bara. Okej. Det verkar som att det här spelet är fullt av fällor och... Okej, vänta, ser att det är så spikar där uppe. Okej, det var spikar. Nej, Lars. Vad händer, Lars? Ditt öga ramlar ur, Lars. Vi tar restart, nu grejer vi det här. Jag tyckte att det var spikar och så var det spikar. Herregud, men då ska vi försöka ta oss upp här utan att, så ja. Okej, grannen nedanför är trött på att det väsnas så mycket här uppe. Han tycker att vi har för mycket hög musik på lördagskvällarna när vi festar. Hej och hå. Så därför kör han kör upp sin motorsåg upp genom taket bara. Så det gäller att akta oss för den där galna grannen. Vi ska försöka hoppa eller hoppa över den här. 1 och 2. Det var inga problem. Och så får vi en stjärna där på köpet. Lars bara laser chillad lite grann. Vänta, halkar vi på dem här? Vad händer om man... Nej, man halkar på dem. Okej. Stopp står det här. Det var ju jävligt tur att det var stoppskyltar, eller hur? Hopp! Så ja, Lars. Så ska de tas varje dag. Hopp! Jarlebar! Fort som attan! Okej. Avoid cannonball. Okej. Nu kommer en kanonboll här som helst. Jag duckar. Varför skjuter den inte? Den skjuter inte. Vad händer om man ställer mig upp? Okej, det händer när man ställer sig upp. Men vadå, ska jag försöka putta den här på något vis då? Nej, jag kunde krypa förbi den. Så praktiskt ändå att man kunde göra det. Eller hur? Det såg ut som att jag stod och spydde i... Det handlar mycket om Lars erfarenheter här, känner jag. Han festar långt på nätterna. Grannen gillar inte att han festar. Dessutom står han och spyr i soptunnor. Vänta, vi ska hoppa över här va? Ska vi testa? Och hoppa upp! Bra, Lars! Nej, Lars!
Rackarn! Jag visste inte att Lars... Oh, där kan jag sitta va? Jag visste inte att Lars hade en röst. Okej. Vänta, jag vill sitta på den här stolen. Det är det man brukar göra. Okej, han är vig också. Han är jävligt vig. Där ja! Ja, ja. Okej. Borde vi kunna hoppa över här va? Wow, vad är det för någonting? En rävsax? Är en... Borde vi gå på den här? Jag vet inte det. Jag hoppar över den. Jag vet inte. Oh! 3 av 3! Fantastiskt doodle. Vi kör continue. Det var ju skitnice ju. Level 3. Blir den svår eller blir den lätt? Det är den stora frågan just nu. Oh, hej. Okej. Okay. Så, vi kryper. Vi går. Vi hoppar. Är det en hiss? Är det en hiss? Oh, det var en hiss! Då såg jag rätt. Så, i det här spelet kan man såka hiss också. Det är jädrans nice. Ah! Oh! Såg ni vad det var där uppe? Det var såna här sågklingar. Det gäller att inte dö av sågklingar. Det måste vara en av de värre sakerna man kan dö här i livet. Sågklingar som... Höpp! Ah! Nej! Lars! Nej! Hur kunde det där ske? Det där var inte riktigt bra om man säger så. En fysik borde inte må så bra av att bli så där uppslassad. Det blev rent ut sagt, det blev marmeladpölsa av Lars kropp. Och det är inte så trevligt. Lars, vad har jag sagt åt dig om det där? Sluta dö. Okej, nu drar vi upp igen. Vi drar upp igen. Jag tror på det här. Det gäller att vi tar det lite försiktigare bara. Men frågan är, måste jag samla om de här stjärnorna nu? Ja, det måste jag göra. Så, nu kanske vi kan krypa. Så, och så upp. Och så hoppar vi upp. Hur ska vi göra här då? För kliver vi på där? Aha, jag tror jag vet. Vänta. Ska vi skjuta upp den åt andra hållet? Yes, det var så man skulle göra. Så då kan vi gå upp här utan att bli rädda att bli slarvsylta eller... eller någon annan maträtt. Det vill man inte bli. Vänta. Kommer det vara någon... Oh, det går på tid också. Här är en liten soptunna till. Okej, det är en sågklinga här. Lars, nu ser vi till att hoppa över här. Nej! Mina favoritben! Yeah! Okej, jag kan fortsätta. Okej, vänta. Hur fixar jag det här nu då? Nej, jag kanske inte klarar det här. Nej, jag måste upp i den här vagnen. Jag måste upp i vagnen, hur tusan klarar jag av det nu då? Vänta, kan jag gå tillbaka hit? Men jag går tillbaka hit. Vad gör jag? Om jag går upp hit på något vis. Men, nej okej, det verkar inte gå. Okej, vi får jolla bara. Försök hoppa upp här, om du kan Lars. Ah, såklart. Restart. Så är jag. Hoppa, putta, bubbly bum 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 bum. Upp, hoppa, ta stjärnan, ner. Okej, back in business. Nu är det så här mina vänner, ni vet vad som gäller. Vi ska inte få våra ben avkapade. Så det gäller att hoppa i ett exakt rätt ögonblick. Och det var ungefär exakt där. Så nu kanske vi kan hoppa upp i den här vagnen. Kan vi det? Vad händer? Okej, vi åker! Woohoo! Härligt Lars, nu vet du hur det ska gå till. Där fick de där spikarna. De där spikarna trodde att de kunde döda ihjäl oss. Men det kan de inte göra. Vi har full koll. Oh, kan vi åka? Wow! Okej, där höll vi på att ramla ner. Vi åker upp. Bäst vi sätter oss ner. Så att vi inte får huvudet avsågat av klingor. Som vi höll på att få förra gången. Okej. Vilket håll ska vi åt? Hitåt. Jag kryper av. Det känns säkert. Jag kryper in i mål! Okej. Ingenting går upp mot att överleva. Det måste jag ändå säga. Ingenting går upp mot att överleva en dag som denna. Jag menar, det är inte så lätt att överleva i dessa tider. Vad är det för någonting? Hallå? Oh, okej, det var en hiss också. Absolut, jag hänger med. Okej, kan vi ta den där utan att aktivera de här rackarns? Okej, vi ska upp igen. Låt oss åka upp. Så kan vi lägga oss och spy lite. Så ja, så går vi vidare. Det är mycket hissar i det här spelet. Det gillar jag. Hissar är bra. Så länge de inte går sönder. För då är det... Okej. Skjut inte! Skjut inte! Det var pilar! Nej, det är pilar där! Vad fan ska jag göra? Okej. Jag kryper... Att inte pilarna sköt. Det där var nära, tror jag. Jag tror att det var nära. Det känns som att det var nära. Okej, vad händer nu? Det ska hoppa över. Okej, det ska vi inte alls hoppa över. Nu kanske jag kan hoppa över. Woo!
Okej! Ibland är det nära att man håller på och kollapsar i livet. Och use it! Vad ska man... ska man... Kolla, jag slatan! Kolla, jag slatan! Vänta, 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 vi hade ju en... Woo! Så ja, så upp igen. Vi hade en boll här, vad ska vi använda den till? Boo! Ah, minor menar jag. Minor i flertal. Nej, inte. Vad fasken? Åh! Oh! Rekylen där skickar mig ända hem till Örnsköldsvik. Det är därifrån Lars kommer, bara som ni vet. Örnsköldsvik. Det är så trevligt. Long jump. Okej, ni kanske tänker att Lars, han verkar vara en trevlig person. Han verkar vara duktig på friidrott. Men sanningen är den att han är inte alls atletisk av sig. Men vi kan väl testa då. Hoppelihopp! Vi landar i en hög med kuddar. Hallelelius, Melius, min gode herre. Detta är under... Men vad fan, bort med dig! Såja. Woohoo! Kan det bli bättre än sådär? Jag vet inte. Jag tyckte att spelet var superduper kul. Och tycker du också att det var det, så kan du lämna en tumme upp. Jag tycker också att du skriver lite kommentarer i kommentarsfältet, så kanske du hamnar i nästa video. Jag tycker att vi säger så här nu. Ha en härlig dag. Så ses vi nästa gång. Sanna med. Och tjingeli tjong.